Då har vi besök på TV:n av Gustav Westman som är arkitektstudent. Vi ska snacka lite om hans skapelser och färg och form. Vi sänder här från Bergs studio. Så då vänder jag mig till dig, Gustav. Du är en arkitektstudent vid KTH som tog paus för att bli möbeldesigner. Och jag har läst att, först och främst, man kan ju se dina möbler på välkända Instagram-konton. Och jag har läst en intervju på hobnojournal.com att ditt inredningsmål för 2020 var att göra om din enrummare till en kombination av en färgstark lägenhet i Paris och en alpin alpstuga. Så jag ville bara dubbelkolla, hur går det med inredningsmålet för 2020? Ja, men det går så bra tycker jag. Jag har ju under 2020 liksom fått in mer färg och mer furu, och det är det som är den kombinationen skulle jag säga. Så att jag jobbar med min franska tågosoffa som grund, och sen så fyller jag på med märkliga furuprylar. Okej. Okay. Ja, det går bra. Häftigt. Men vi backar tillbaka lite. Du var student, skulle bli arkitekt på KTH, och ja, sen tog du det här beslutet. Hur blev det så? Var det svårt att bestämma sig? Ja, alltså på arkitektprogrammet så efter 3 år så är det ganska vanligt att man tar en paus. Så att det var egentligen, jag tänkte att jag skulle ta en paus för att praktisera, och vilket jag också gjorde. Så jag praktiserade 1 år på ett arkitektkontor. Men under egentligen förra året så började det liksom dra igång med att jag fick egna projekt och kunde liksom jobba mer med det. Så att det var inget beslut som jag hade planerat eller någonting, utan det bara blev så. Och nu känns det som att jag får passa på och utnyttja den här chansen liksom. Mm. Så att ja. Ja, ditt Instagramkonto har ju verkligen tagit fart som sagt, och man ser dina skapelser på olika stora profilers konton. Men hur kommer det sig att de ser ut som de gör? Alltså jag tror att jag alltid, alltså den estetiken har jag alltid haft. Så tittar man på så gamla skisser som jag gjorde för 10 år sedan så är det så det ser ut. Och möbler som jag alltid har gillat, arkitekter och designer som jag inspireras av, det är mycket den stilen. Sen såklart så är jag också väldigt påverkad av den samtiden som är nu, och jag tror att man vill ha mer färg liksom. Tittar jag tillbaka på mina första projekt för kanske 2-3 år sedan så var det ju mycket mer svalt och skandinaviskt och beige och grå liksom. Men det handlade liksom inte om att det var min stil eller så då, utan det handlade nog mer om att jag var ängslig och kanske försökte vara mer trendkänslig och brydde mig mer om vad folk skulle tycka. Men nu när jag har liksom lyckats strunta i det och mer designar för mig själv och vad jag vill ha, så det är då det har gått bättre. Så att det är superkul. Ja. Ja, men för jag har ju sett möblerna, de är ju väldigt väldigt häftiga. Hur ser relationen ut med inredningstrender, möbeldesign och kläddesign? Alltså finns det någon relation däremellan? Vad säger du? Ja, men det skulle jag absolut säga. Alltså överlag så är väl inredning och möbelvärlden mycket långsammare när det handlar om trender och förändringar, men jag tycker ju att att modevärlden är mycket bättre på att spegla sin samtid än vad möbelindustrin är. Så att ska jag inspireras av vad som är de senaste formerna och färgerna, så tittar jag ju mer på modevärlden än vad kanske ett möbelföretag liksom har släppt för möbler i år då. Så att, men det finns väl absolut en koppling skulle jag säga. Ja, och nu så under den här tiden då med pandemin så har ju många av oss spenderat ännu mer tid hemma. Jag tänker, när man gör det och ser sitt hem, du berättade att du har en enrummare. Har det, att liksom det här stirrandet på den, har det gjort att du har inspirerats till att göra om ännu mer? Eller sett nya saker som du vill bygga på?
Absolut. Jag tror att jag har funderat lite mer på funktionella möbler och vad man faktiskt behöver i sitt hem. Det är ju väldigt. Jag har startat ett nytt projekt nu som jag inte kan prata så mycket om, men då är jag liksom inne i kanske att göra en stol eller någonting. Mycket av mina möbler är ju liksom mer som konstverk som bara ska se fina ut någonstans. Ja, det har varit intressant att göra något som är lite mer funktionellt kanske. Ja. Men har du verktyg och så du kan sitta hemma och fortsätta eller och bygga och liksom testa saker? Just nu ska jag säga att jag är inte i Stockholm utan jag är i Borås hos mina föräldrar. Så att här finns ju supermycket plats och greja och så. Men i Stockholm så håller jag det ganska småskaligt Ja, jag i förstår. mitt byggande. Det är Men ja, mest skisser. men vad sa du, förlåt? Det är mest skisser och kanske Ja. bygger något i lera eller sådär. Men overall så har det blivit väldigt populärt med liksom do it yourself. Och tror du att det tar ännu mer fart? Alltså inte bara för dig som har det här som yrke och intresse. Och det är någonting som ökar liksom. Jo, men alltså, jag tänker, alltså, så do it yourself har ju varit, känns ju superstort under den här coronaperioden. Sen så, precis som du säger, så skulle väl inte jag säga att jag ägnar mig åt do it yourself, liksom. Jag blev snarare utsatt för do it yourself, liksom. Vad menar du med det? Vad menar du? Nej, men alltså do it yourself betyder väl att man gör det själv, liksom, istället för att kanske köpa ett konstverk eller köpa en möbel så gör man ju det själv. Liksom. Och det har jag inga problem med att Men vad folk gör menar du så. att du blir utsatt för Nej, det? men att folk inspireras eller i vissa fall kopierar Aha, ja, jag min förstår. idé. Ja, okej. Ja. Ja, Och men vad intressant. Jag har inte provat jättemycket sånt på inredning som möbelfronten själv. Det enda do it yourself jag har gjort under den här tiden, det var det här. Det är Men jag bra. tyckte det blev okej. Det blir jättefint. Ja, tack så mycket. Men du, jättekul att du ville vara med. Och tack så mycket för att jag fick snacka med dig och ställa frågor och så. Tack så mycket.